Slipa lite grann. Är det så noga? Det är klart det är noga. Ja. Det är ju... Ska det gå fort för dem? Nähä. Så är det. Men Rossignol-logga och sen slipar du matteskidor. Ja, så är det. Är det snyggt? Det är väl fint tapet där? Ja. Ja. Vad gör du då? Är du inte filmar? Ja. Pyser lite. Pyser lite. Och färdig med katalogen då? Jajamensan. Det är skönt. Det är som att ha haft en lång fest och ruset ska rusa av. Det är fantastiskt. Ja, visst är det. Fina skidor blir det i alla fall. Och det är väl tur det. Tur det, ja. Annars är det någon som inte blir glad på dig. Nej, men det får vi se till att de är nöjda. Ja. Men det tror jag någon kommer bli. Ja. Du har inte satt på dig nya skorna idag? Nej. Ta ett par som luktar inte illa. Ja, du har ju sån jävla fotbil att det är inte sant. Man får bjuda på det. Ja, du får byta skor när du är nyduschad. Men jag har vatten nere